I den här videon så tänkte jag visa lite hur du kan ändra WordPress panelinställningarna. Och det första du behöver göra är då bara logga in på WordPress och på panelen här. Och det enklaste sättet som man kan göra är ju egentligen bara att se att de här olika modulerna som ligger här, det kommer upp ett hålkors. Det enklaste man kan göra är att till exempel bara klicka på den och dra och släppa. Och sen då när man har väntar man på att det ska komma fram en liten ruta där, så en sträckad ruta där bakom. Då är det dags, då kan jag släppa, och på så sätt kan man omorganisera de här sakerna. Så till exempel så kanske jag vill se de senaste kommentarerna som jag har fått tidigare än det här snabbpress som man kanske inte använder så ofta. Då kan man placera den först. Och det här gäller inte bara panelen, utan det här med att dra de här, nu har vi 2 kolumner här med olika moduler så att säga. För alla de här inläggen och för sidor så kan du också arrangera så att du egentligen hela tiden bara använder de sakerna som du verkligen så att säga använder i ditt dagliga arbete. Så att vi kan liksom städa undan lite av det här småskräpet, ungefär som att städa ordning på skrivbordet lite. Till exempel, det här behöver vi kanske inte ha här. En sak som jag brukar använda mig av här, det är att, om du ser det så, panelinställningen här. Klicka på den, så kommer det upp en liten ruta här. Och det som, här kan man bara bocka av de sakerna man inte vill ska se. Det är så WordPress-nyheter som vi har här nere. Känns väl inte sådär jätteintressant just nu. Snabbpress, det använder inte jag heller. WordPress-bloggen behöver kanske inte heller få uppdateringar om. Så jag tycker att det bästa är att använda 1 eller 2 kolumner. För många gånger så behöver vi inte ha alla de här olika sakerna som tilläggen här. De mest populära pluginen då. När jag vill ha plugin så söker jag på plugin. Jag behöver inte ha det uppdaterat och upp i ansiktet hela tiden jämt. Så därför kan man ta bocka av tilläggen. Och här om du har utkast kan vara bra att ha kvar. Inkommande länkar. Någon annan blogg länkar till din sida så visas det här. Det kan väl vara bra om man är ute efter det. Annars så är det bara att ta bort den där. Inkommande länkar. Så istället gå till inläggssidan. Och så klickar vi på redigera då ett utav våra inlägg här. Så är det samma sak där. Man kan förminska de här och öppna upp dem. Och du kan även flytta och ändra om här så att du får precis som du vill ha det. Och även här då så finns det panelinställningar. Och de här panelinställningarna är då enbart anpassade just för inlägg. Så att den här anpassar då sig hela tiden efteråt. Till exempel så behöver vi kanske inte ha alla de här sakerna här, utan det kan vara skönt att få undan lite. Bara använda det som man egentligen har. Så version kan man ju ta bort. Trackbacks, utdrag, utvald bild kanske. Så ser du att då försvinner de efter egna fält. Behöver man kanske inte alltid ha med. Diskussion. Kommentarer, författare känns väl också ganska oviktigt. Inläggsetiketter är bra att ha. Publicera så kan du, om du vill så kan du även välja att ha en kolumn. Du ser du att du har kolumnen här. Du har kommentarer, publicera, kategorier, inläggsetiketter, utvald bild. Jag tycker ju oftast om att ha 2 kolumner. Så, då har vi publicera på den sidan. Jag tycker det är bra att ha den där på sidan där. Sen kommentarer, kategorier är bra att ha, etiketter, utvald bild kanske. Så kan du ändra och likadant göra på sidor och på alla möjliga ställen så att du kan få det precis som du vill ha det. Och precis som liksom, det gäller ju egentligen bara att se till att använda
bara de sakerna som du använder dagligdags, som du använder mycket, så att du får det precis som du vill, så att man kan liksom ställa upp och egentligen bara fokusera på det som är aktuellt och inget annat. Så det är så som du ändrar panelinställningarna i WordPress.